Östergötland och Västergötland. Och den avgörande drabbningen, den kom att stå här vid sjön Hjorten utanför Virserum. Det var på vinter, det var is. Och Dacke gjorde då det stora misstaget att han mötte Vasaarmén på öppen mark som en reguljär armé. Och naturligtvis blev då Dackes gerillastyrkor i grunden slag. Och Dacke själv blev sårad, skadad och flydde in i Rödbyskogarna in i Blekinge.